Hej och välkommen September som precis kommer från signeringen och har klivit av scenen också här på Liseberg. Hej! Hej! Hur var konserten? Gud, alltså jag är helt omtumlad. Den var helt grym. Helt grym. Otroligt mycket folk. Ja, verkligen. Mm. Det var helt fantastiskt. Jättekul. Mm. Jag tror jag nästan aldrig har hört så mycket skrik. Nästan aldrig. Hur är det att spela här på Liseberg? Det är jättekul. Det var verkligen länge sedan jag spelade där första gången. Så jag tycker det är kul att spela i Göteborg. Jag spelade ju här för inte så länge sedan innan. Så jag tänkte att nu är det två spelningar i Göteborg inom kort mellan. Men det var skitkul. Mm. Alltid kul att spela här. Hur är det att jobba med Petter? Det känns som ni är väldigt roligt ihop. Ja, han är väldigt... Shit vad jag ser ut alltså. han är jättehärlig. Jättesnäll. Ja. Han är grym att jobba med. Det är kul att jobba med Petter. Ni är kul ihop bakom scenen också. Ja, vi är kul ihop och det är väldigt, väldigt enkelt. Ja, härligt. Mm. Hur kommer du spendera resten av din sommar? På turné. Är du ledig någonting? Nej. Ingenting? Alltså jag är väl kanske ledig några dagar hit och dit emellan sådär. Men det är liksom turné och sen så kommer jag vara hemma och fixa och så kanske åka till landet lite grann. Om jag kommer iväg en liten weekend så tänkte jag väl åka till mina släktingar i Slovenien. Härligt det låter. Mm. Då får vi önska dig en trevlig sommar. Tack för att du kom. Tack så mycket. Tack.